rengöringsmedel. Det är som schampo för bilen. Gud, kommer den igen? Det gör den. Hampus. Hampus. Det är så stort. Ja. Jag kör mot biltvätten. Kommer borstarna. Nej, det är något annat som kommer. Är det där? Är det där? Jo, det är borstarna som kommer, tror jag. Ja. Vad är det? Det är nog en högtrycksspruta. Vad sa du? Det gör vi. Ja, nu väntar vi på att borstarna ska börja borsta. Jag kanske tog mer schampo på. Nu sprutar den vatten, va? Ja, den sprutar vatten på vårt tak. Hur kommer en borste se ut sen? Nej, den rör sig ner! Ja, den ska nog börja framme vid lyserna. Nu kommer det häftigaste. Men inte det läskigaste. Det läskigaste? Men inte det läskigaste. Är det det läskigaste? Nej. Inte läskigt.
Det är häftigast att kanske är när man torkar. Nu får man åka ut. Ja. Då öppnas dörrarna. Och så ska lampan bli grön också.